Det här inslaget presenteras i samarbete med Facebox, en svensk laddbox med automatisk lastbalansering och minimalistisk design. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, tillförlitliga och lättanvända snabbladdare för elbil, lastbil och båt. Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här. Jag befinner mig i Göteborg i Gårda. Som ju för de som inte kan lokalområdet är ganska nära Liseberg. Och Circle K inviger sin nya elmack. Eller säger ni laddmack? Laddmack säger vi. Laddmack. Ja. Jenny Alsterling, dig känner vi igen ifrån när vi besökte Järna. Ja, det är riktigt. Ja. Och Johan Söderberg heter jag. Söderberg. Du är ansvarig för... All drivmedel och all elektrifiering inom Circle K här i Sverige. De två erbjudarna är min vardag. Ja. Drivmedel? Ja, inom form drivmedel kan vi... Från början var ju det flytande drivmedel och bara det. Och så har vi lagt till e-mobility. Men allt tillsammans där har ju tagit hand om hur man flyttar sig på ett bra sätt. Om det är el eller om det är flytande förnybart eller vad det är så är det ändå... Så ja, vi har allt det inom mitt team. Det är Jenny den som tar hand om elsidan. Ja. Just det. Jag skulle ju säga det. Påminna oss om vad du jobbar med. Men det är ju elektrifiering. Vi har haft kontakt genom åren egentligen från där det inte var så många stationer. Man kunde räkna antal stationer i appen. Ja, det kunde man. Det kan man inte längre. Det kan man inte. Men vi kan ju räkna antal stationer som saknar flytande drivmedel. På egentligen ett finger, va? Ja, det är rätt. Ja. I hela världen? I hela världen till och med. Om man säger, det här är en jättestor dag för oss idag när vi har klippt banden till den här stationen vi står på just nu. För det här är den första svenska laddmacken, om man säger så, som har en tillhörande butik och som finns här sitternära. Så det är vi ju stolta över. Men sen har du ju rätt i att det är faktiskt hela världen, i vår värld då, som är Circle K-världen som har 15-20 000 butiker och stationer runt om hela världen. Så är det den enda som har faktiskt ultrasnabb laddning och en butik under samma varumärke, Circle K. Så vi är just det lite löjligt stolta idag då. Det får vi väl erkänna. Jag ska ju ställa viktigaste frågan först då kanske. Kommer det fler sådana här? Är det att den är stadsnära som gör det unikt? Eller kanske det till och med så att vi får se Circle K längs motorvägar eller riksvägar som också saknar drivmedel? Det här är det första i det här slaget och vi har ju, ända sedan vi började med det här, det är ju några år sedan vi har hållit på nu, så lär vi oss ju hela tiden. Och det här är typiskt en sån som är det första i sitt slag, så vi kommer att lära oss massor från den här och sen bestämmer vi hur vi ska göra. Men vi måste få det här konceptet att fungera först, så vi tar en sak i taget. Men jag hoppas att det blir så. Jenny, som vi har pratat om tidigare och som vissa ni som tittar och träffade mig där, så Circle K är strax norr om Malmö kan man ju säga, mellan Malmö och Helsingborg i Flädje. Ja. Där var vi många som njöt av gratisladdning länge medan ni byggde upp detta. Det var inte jättelänge sedan. Nej, det var ju inte länge sedan. Det var 2019 vi öppnade den stationen och det var vår allra första i Flädje. Och sen har ju vi verkligen satt fart. Det här var ju något helt nytt för oss. Och sen har vi nu byggt och några år senare så är vi en av de ledande på marknaden med ultrasnabbladdning längs vägen. Vi har drygt 800 laddpunkter, snart är vi uppe i 1000. Och det är faktiskt 4 år före den ursprungliga planen. Så det går hisnande fart. Men varför då är den öppna frågan? Varför just Circle K och varför så aggressiv utrullning? Vilket problem är det ni försöker lösa för egen del? Man kan väl, om man lyfter blicken så vi pratar om, vi har ju jobbat med mobilitet i många år. Hur man ska förflytta sig på ett klimatsmart sätt. Kanske för 10 år sedan började vi sälja förnybara flytande drivmedel länge och tagit den resan. HVO 100 känner många till och vi har mer HVO i diesel, mer etanol i bensin och så vidare. Så den resan har vi gjort. Och för oss är det liksom en logik. Vi finns där bilar finns. Och att de sen byter energibärare, det är ju logiskt för oss att också ta en position där elbilen kommer. Så det är bakgrund till varför vi gör det här. Och över tid så kommer ju de flytande drivmedlen att minska. Och vill vi vara den spelaren som tar hand om elbilsförarna. Om det så är lätt eller tung trafik på ett bra sätt. Så enkel är anledningen. Ja. Vi hörde precis en taxichaufför som kom in och sa att det här var det bästa som har hänt. Jag vet inte om det var i hans liv eller om det var i Gårda eller Göteborg. Men bra var det i alla fall. Ja, vi blir glada. Och det låter ju på något sätt självklart när vi står här. Men någonstans så kan ju det här också ses som
Vi pratade en film i Mantorp där det var ingen som var inne i pumparna för stunden. Det var väl 11-12 som laddade för stunden. Ja. Och det var ganska provocerande när jag pratade om detta. Märker ni också att det finns att det provocerar att vi inte har några pumpar? Nej, det skulle jag inte säga. Det är ingenting vi har märkt alls. Vi får mest hejarop faktiskt. Många kunder som tycker att det vi gör är väldigt positivt. Att vi liksom är med i den här omställningen som vi måste göra för klimatet. Och Gårda har både fått god kaffe, pizza och tacos också. Ja. Nej, inte tacos, men kebab. Ja. Det är bara samma sak på det svenska. Lika gott. Ja. Nu jobbar ju ni med själva drivmedlet och sådär. Men har innehållet i de här butikerna, har de förändrats i någonting i takt med elektrifieringen? Att det finns andra behov på de som laddar jämfört med de som har fossilt? Absolut är det ju så. Vi utvecklar ju butikerna, det har vi gjort många år, men de senaste åren så har vi ju fått mer plats för mer mat, ett bredare utbud, att man kan sitta inne och verkligen liksom sitta ner och äta ute. Här är vi i Gårda, kan man sitta på torget. Vi har många andra stationer som vi har utvecklat de senaste åren där det också finns uteservering. Vi har lekplatser, vi har till och med en hundrastgård och lite den typen av saker som man kan göra under tiden man laddar, eftersom man ändå är på plats en lite längre stund än vad man kanske var van vid tidigare. Vad krävs för att bygga en sån här? Jag kan tänka mig att marken i såna här ganska central delar av stora städer inte är helt billigt. Vad är det som... Varför blev det just här? Ni har ju ett kontor också i närheten. Ja, men varför det blev just här, det är ju lite av en slump. Vi har länge velat testa det här konceptet någonstans. Om det så skulle vara någon av våra storstadsområden, Stockholm, Göteborg, Malmö, är ju ställen som det här skulle kunna funka, tror vi. För man behöver mycket trafik för att helt enkelt krasst få runt en sån här investering. Och sen passar det bra här, och här, allt det här bygger på ett jättetajt samarbete. Alltså med i vårt fall här platser och Göteborg Energi, för annars fungerar inte det här. Vi behöver massor med effekt hit. Vi behöver en förstående hyresvärd som vill tro på det här och som vill satsa med oss. Och det är helt omöjligt att göra sånt här bara med oss själva. Och det är det som är nytt när man går hit. När vi tittar på hur vi expanderar alla våra egna stationer, det har vi i vår egen makt. Det bestämmer vi själva vad vi gör, men så fort vi ska röra oss i den här urbana miljön, då måste vi jobba med andra. Så det kräver många fler inblandade. Vad är svårast? Mark eller effekt? Ni bör ju ta... Hur många laddpunkter har vi här? 10. Mm. Och då har ni en megawatt in. Ja, till och med 1,2 här faktiskt. Till och med, ja. Och då tar ju ni mer effekt än stora delar av området. Och det här är ju något som vi möter i all vår utbyggnad egentligen, det här med effektdiskussioner. Så det är ett separat spår som vi skulle kunna prata timmar på faktiskt. Men det betyder ju också att ska det här fungera så måste man ha en partner som vill. Och Göteborgs Energi har här och på andra platser vi finns i Göteborg varit väldigt pro elektrifiering. Och är man inte det och inte liksom hjälper till, då blir det inte av helt enkelt. Så det ska jag säga. Så det är både effekt och mark. Man kan nog inte säga båda är lika viktiga här. Det är utmanande faktiskt. Varje gång jag gör en video om just Circle K och till en viss del också andra laddoperatörer. Det har blivit mycket Circle K på sistone, har vi oklar anledning, eller väldigt klar anledning, det öppnar ju mycket. Då får att laddpriset som är strax under 6 kronor per kilowattimme, att det är så pass mycket dyrare än exempelvis att ladda hemma. Vad är det egentligen som det här priset ska täcka? Ja, först är det ju helt självklart att man reflekterar över det, för man kan ju jämföra med hur man betalar hemma, hur sin egen plånbok, det har man full koll på. Men om man tänker på den satsningen som vi har gjort där, vi är snart över de 800 laddpunkterna, vi har snart investerat 1 miljard. Och vi gör ju det här också av ett kommersiellt skäl, det är ingenting att säga någonting om. Så våra ägare vill ju att vi ska få avkastning, så det är klart att det gör ju att man har en högre investering på en sån här laddare än man har hemma. Så väsentligt högre. Och för att ge de här effekterna vi pratar om, 300-400 kilowatt som de här kan ge. Och det är en del. Och sen när man väl då har laddaren på plats så är effektabonnemanget någonting som man inte har hemma. Det är en del av sitt hushåll ofta om man har möjlighet att ladda i anslutning till sin villa.
Men här så är det ju ett helt andra effektbehov som har helt andra taxor. Så man ska också säga att det är väl de två parametrarna helt enkelt. Att det är en väsentligt högre investeringskostnad och det är väsentligt högre effektkostnad. Om man enkelt uttryckt om man jämför med hemma. Så man skulle säga att man följer kanske olika behov. Där hemma laddar man när man har tid. Och det har man ju om bilen kan stå över natten. Och här laddar man efter väg och då blir det den här prisnivån. Traditionellt sett när vi stannar på en Circle K-mack så kommer vi till ganska så stora laddare med en och samma enhet. Här har ni valt Kempower, mindre satelliter. Ja. Slump eller handlar det om utrymme? Det är ingen slump. Vi tittar ju på flera olika typer av laddare. Och här är ju en sajt där det är lite trängre och där vi kände att här kan det passa perfekt med den här lösningen där man verkligen har en lite mer slimmad laddare för varje laddplats. Så det är ett medvetet val från vår sida. Hur mycket har ni kvar att elektrifiera nu på era stationer? Kommer alla stationer bli elektrifierade? Ja, sannolikt är det nog så ändå. Vi har ju mycket, vi finns ju över hela landet så att det finns några att bygga på till. Vi har några kvar. Vi har byggt på hälften ungefär, kan man säga. Ja. Man kan säga, inriktningen vi har haft är ju att vi har velat bygga på dem där det var mest trafik förstås. Och vi har också valt att från början bygga med många laddplatser istället för färre. Så har vi valt då i början så har vi sagt att vi avvaktar med ett geografiskt läge för att istället bygga fler laddplatser på ett annat. Det har varit vår strategi för vi vill ju säkra att man inte ska uppleva att det är kö hos oss och det ska gå fort och det. Och då tror vi att vägen att komma dit är att ha fler laddplatser från början. För någon gång i framtiden kommer de ändå att behövas. Så det är så vi har tänkt. Så att, men det är väl rätt. Vi har några till att bygga på närtid. Och vi kommer ju fortsätta den här resan. Det är ingen tvekan om det. Ja. Sista fråga. Just när det kommer till köer då som vi inte vill ha. Men när de uppstår. Är det någonting som ni tänker på när ni bygger att det ska finnas plats för kö eller ska det vara helt enkelt så att det alltid finns en ledig laddare istället? Helst ska det ju alltid finnas en ledig laddare, så är det ju. Men vi vet ju att det är ju inte alltid så förstås. Men vi har en liten fiffig lösning i vår laddapp som man kanske kan göra lite reklam för. Och det är ju att man ju faktiskt kan se batteristatus på alla bilar som laddar. Och då kan man ju ändå få någon känsla för hur lång tid det kan ta innan bilen är klar och hur länge man kanske behöver vänta då. Och sen har vi ju, vi kallar det för mobila laddköer, att stationerna har möjlighet att göra laddköer. Det finns, om det skulle bli så, vid sommaren eller vid vissa helger och sådär, så kan man sätta ut en skylt och visa tydligt att här startar laddkön och med lite koner och sånt. Så att vi underlättar det så att man inte ska liksom behöva ta det själv som elbilist och gå fram och knacka på rutor. Och, ja. Och sen kan man väl säga att när vi bygger då så försöker vi bygga så man kan få drive-through där det går. Alltså där det går för att minska att det ska vara lättare att köa och att man inte trafiken krånglar ihop. Men det är ett önskemål och det kan vi ju inte göra överallt. Där vi kan göra så gör vi det, men vi får också spela med de kort vi har. Och ska vi bygga laddning på en viss station, som här går inte att köra drive-through, men vi tror att det fungerar rätt bra ändå. Så det gäller liksom att balansera liksom rätt vägval framåt. Jag tänker. Varje station är ju unik. Så att det är ju unika lösningar för alla stationer egentligen. Om vi återkommer då till den tomma bensin- och dieselpumparna i Mantorp. Ja. Hur många är det egentligen som laddar kontra tanka flytande drivmedel i procent? Alltså än så länge så ska man ju vara ärlig och säga att det är ju en extrem majoritet för det flytande. Så att om man ska lösa klimatpusslet här, om man får ta den lite, lyfta blicken lite och säga hela, så måste man jobba på fler fronter och det försöker vi göra. Elektrifiering går vi all in på för det är viktigt, men än så länge så är det ju en liten del. Det finns väl, rena elbilar idag är väl någonstans runt, vad är vi uppe i? 400 kanske. Ja, 400 000 bilar ungefär och en flotta på 5 miljoner, så du kan säga 7% någonstans ligger det på. Så det är klart det mesta idag. Till det ska man lite snabbt lägga laddhybrider också som laddar hemma. Riktigt, men bilar som har förbränningsmotor är ju långt över, de är ju över 4 miljoner. Så att där behöver vi också jobba, alltså för att se till att det drivmet man stoppar i där blir mer och mer förnybart. Så att jobba på alla fronter för att lösa klimatfrågan är ju det vi försöker göra. Så det är vår vardag helt enkelt. Tack så mycket Jenny och Johan på Circle K. Välkomna till Malmö innerstad. Mina hemtrakter, vad nu det kan bli. Jag har lite idéer. Ja, härligt. Då vill vi höra. Ja.